Rapport och Aktuellt byter kanal den 15 januari. Ja, imorgon kommer en hel del att se annorlunda ut här i Sveriges Television. Bland annat byter alltså nyheterna plats och Rapport börjar klockan 19.30 här i ettan, samtidigt som nyhetstimmen med Aktuellt, A-ekonomi och sporten flyttar över till tvåan, och dessutom förlängs 10 minuter med regionala nyheter. Nytt är också att Konsumentmagasinet Plus byter kanal och att Sverker Olofsson imorgon granskar varor och tjänster här i ettan klockan 21. En del att se fram emot. Nu säger vi här i ettan tack för ikväll och önskar på återseende imorgon alltså. Och vi avslutar med att passande lyssna på Andrew Lloyd Webbers Music of the Night.